Ja, Janne Turpen är min. Förlorade mot Sandvik i helgen. Vad säger du om matchen? Ja, jag måste säga att det var dålig insats från hela laget, men jag tycker det var bra. Vi måste vakna nu och bara fortsätta som vi spelar mot första halvveckan mot Dek och sen när vi spelar mot Hudiksvall. Har ni pratat om matchen i veckan eller? Ja, vi har pratat om det. Ja, vi ser hur det går. Vi måste se, alla måste göra bättre i nästa match. Selången i helgen, vad tror du om den matchen? Jag måste säga, jag vet inte så mycket om Selången, men vi måste bara spela eget spel och rulla bollen, så jag vet inte att vi kan ta tre på. Ni har nästan spelat bättre på bortaplan än på hemmaplan. Vad beror det på, tror du? Ja, det jag kan inte säga. Vi måste bara spela bättre också hemma. Vi måste ge någon från publik som kommer till matchen. Du är ny i Boden i år. Hur har det fungerat för dig att komma in i laget, tycker du? Jo, jag tycker det har funkat bra. Det är bra laget och jag tycker det är bra stämning i laget. Så bara måste fortsätta. Någon skillnad från om du jämför med att spela i Assi och spela i Boden? Är någon skillnad, tycker du? Ja, jag kan prata det finska när jag spelade i Assi. Det var lite lättare. Så du kände kanske lite mer hemma i Asien här eller? Nej, men det var någon som kan översätta det, men inte förstod. Men nej, det är bra. Ja, vad tror du om matchen mot Selången och helgen? Blir det någon seger eller hur blir det? Ja, vi siktar på seger. Det måste, jag visste, jag är hemmaplanen. Så om vi vill vara ett topplag i serien måste vi vinna nästa alla hemmamatcher. Tack, Henne. Ja, tack.